Vi skulle beräkna den här. Så ser ni att den här är konjugatregeln. Så har vi 7 upphöjt till 2. Subtraherar med 2i upphöjt till 2. Addera med i upphöjt till 6. Så har vi 49. Subtraherar med 4i upphöjt till 2. Addera med. Och den här i upphöjt till 6 kan jag skriva i upphöjt till 2 upphöjt till 3. Därför jag vet att i upphöjt till 2 är lika med negativ 1. Okej. Så är det 49. Subtraherar 4. Multiplicerar negativ 1. Addera med negativ 1 upphöjt till 3. Så är det 49. Negativ negativ. Addera vi med 4 istället där och sen minus 1. Och då har vi 49 plus 3, det blir 52.